Daydream Rapida är uppförd i Nederländerna. Exostall Korsa Rapida tränas och kördes av Hans Krebas. Här var hederspris till Segernäs ägare och hästskötare. På andra plats kom 5 Breda Blicks GT, Konrad Lugauer, och på tredje plats nummer 12 Skarpia Björn Goop. Ordningsfulla mål 8, 5, 12. Har du dommet? Ja. Vi går dit. Han är värdighet för traktorer och sånt sen de killarna måste också jobba på med traktorer och sånt. Så jag vill inte stressa upp honom. Det kan bli olika och sånt. Han är väldigt känslig så. Men jag tänkte jag gå dit själv då. Okej, så du... Alltså, jag vill inte att det ska hända någonting med traktorer på banan och sånt. Så. Jag vill prata där också lite ordentligt. Så. Jag förstår. Så det, hur känns det? Ja, det känns jättebra. Men jag är lite stolt i häst, jag gör allt själv. Och han är sån här häst som blir bara bättre och bättre med tiden. Han är så stark, han är så ärlig hästen. Så det känns jättebra. Du och Konrad Lugauer ser ut att ha pratat lite grann under vägen. Ja, du vet när Julian kom då, ja då han kände sig så stark. Jag tänkte kanske jag kan överta spets där varvet kvar, men då sa han och Julian så då, det blir så ibland. Men sen tog han fatt igen. Men normalt sett i efterhand borde jag inte ha gjort det, men det är lätt att vara efterklok. Men hästen var så stark så det gjorde ingenting. Men du vann. Det var jag är så glad, jag är så glad. Gratulerar. Tack så mycket, tack jättetack. Hans Krebas, han var ett offensivt upplägg bakom nummer 8 Daydream Rapida. Han var inte nöjd med sin insats.